När jag blåser i visselpipan så drar vi igång. Först till fem. Redo? Vilja nu, Fredrik! Det är inte bara blås, utan det är mycket taktik i det här. Yes! 1-0! Och första poängen går till Fredrik som var fantastisk i fjol mot Magnus Samuelsson, som alltså är i samma genre som Peter Rundberg. 1-0, Fredrik. Vad hände? Jag fick snor. Jag förstår. Behåll det för dig själv. Vänta på signal. Där går Peter på kraft. Och han bromsar upp precis. Oh, vilken duell! Oh, vilken duell. Han dansar på mållinjen. Och han parerar. Och Fredrik är under press och klarar inte av den där fruktansvärda forcering från den jättelike mannen från Göteborg. Det är mål likviderat. Det är 1-1. Jesus, det här är annat virke än Samuelsson, det kan vi se. Det då. Vi kör. Oh, här får han träff. Fredrik får träff. Och litet fibbel från Peter i defensiven. Det är poäng. Fredrik tar ledningen 2-1. Peter går på råstyrka och klarar av att blåsa hem 2-2. Utjämnat 2-2. Först till fem kör vi. Äh, men vad fan! Fredrik klarar inte av att parera den här strumprullaren från Peter. I och med det så tar Peter ledningen med 3-2 i matchen. Och för första gången i ledning Peter Rundberg. Vilka får! Jag är imponerad. Det här är tryck. Blåste över den! Det betyder ledning 4-2 för utmanaren Peter. En poäng till och segern i grenen är Peters. Jag känner hans andedräkt hela vägen hit, så mycket blåser han. Är det snus eller? Det är du. Och det är matchbollar. Han fokuserar grymt. Blicken är stadig på den lilla vita pingisbollen. Kan avgöras nu. Och det gör det! 5-2 och i utklassning Peter blåser hem sina nya poäng. Tack! Dubbelt så stora lungor för fan! Ja, det har han ju. Stort grattis! Tack så mycket, tack så mycket. Inte många som tar två raka grenar. Nej, mot de här killarna. Det här var överraskande för mig, måste jag säga. Men ser du vilka lungor han kunde blåsa dubbelt så mycket som jag. Det känns som förra året var mer taktisk på något sätt. Ja, men nu har han ju lärt sig.